Välkomna till Geo-vloggen. Idag ska vi ut i Östergötland till ett jättefint spår i skogen med fina sagofigurer. Det blir faktiskt lite intressant. Det får ni hänga på. Det blir ungefär en 10 cacher eller något sånt. I varierande terräng. Jag har som varit med sällskap också idag, vet ni. Hon som hittade alla cacher före mig. Ska vi ge oss iväg mot de här burkarna eller? Vi drar. Du är 70 idag eller? Ja, vi har alltid 70. Nu drar vi. Det är lite geggigt i skogen, men det får man ju ta. Det börjar torka upp. Strålande väder och solsken. Ungefär en 25 grader. Ser du något misstänkt eller? Vi är på väg till Multi, förstår ni. Vi ska liksom se om vi kan lösa den och ta oss i slutet. Här tror jag ser något, vet du. Vi kollar in det. Vad kan det vara i den här påsen? Och kära någon. Handlar det om svampar eller? Det är ett pussel. Ja, det där är en. De där bilderna. Man ska lägga ett pussel. I den och koderna där. Ja, kan du lägga pusslet tror du eller? Mm. Ska jag försöka? Ja, försök det. Han börjar med den där. 10 och en. Vilken ska vi börja med då? Den där kanske. Det är så mycket grenar och grejer i vägen. Det ska inte vara i kartongen. Och det kanske går att vara i kartongen. Är den här med där? Nej. Kan du kolla på den och se vad som ska vara med där då? Nere fan. Var ju första steget avklarat. Ska vi se om vi kan ta oss i slutet på den där. En riktigt klurig multi, förstår ni. Vi går till stegen där borta. Så tar vi oss vidare till nästa cache. Nästa är en traditionell med svårighet och terräng 2-2. En av 15 favoritpoäng då. Under sten eller jag tråden. Det är ingen sten, det är en rotvälta. Nu har vi nollan då. Däråt. Nej, däråt. Här vid nollan finns inte så många stenar. Jag ser något. Det var en traditionell gömma det där. Under en sten med lite pinnar bredvid. Så underbart väder vi har idag. Nu har sommaren äntligen kommit till denna avlånga land. Skönt. Jag är så trött på den där vintern som har varit. Det var så kallt.
Vi går tillbaka till stegen och sen svänger vi vänster till nästa burk. Den har 16 favoritpoäng. Det var så här snabb som det brukar vara. Det var nog. Heja Bamse, starka chef och Bamse, men han tycker inte om att slåss. Stunde honung, farmor stunde honung, äter han så han blir stark förstås. Lätt hittad catch. Då går vi, ska vi se. Nästa burk, den har också 16 favoritpoäng. Det är fint med alla vejtsipper som blommar i skogen. Hej Nalle Puh, hej Nalle Puh, var har du tagit vägen nu? Var är cashen någonstans då? Var är du? Nalle Puh, jag tror jag ser honom. Det var med liten Nalle Puh. Nå, vad gullig han är. Nalle Puh har en kompis i burken. Vet du vad han heter? Eeyore. Han heter Eeyore. Det var med en gullig liten figur. Jag lägger honom här i burken får han sova. Och så ska vi skriva den här loggboken också. Så där, då var den loggad och klar. Då lämnar vi Nalle Puh och Eeyore ensamma där. Oj. Men den var lite rolig burk. Den här rundan är ganska bra om man har barn med sig. Lite fina sagofigurer sådär. Eeyore och Nalle Puh och så hade vi Bamses burk där borta. Nu går vi vidare till nästa sagoväsen. Den traditionell och har 27 favoritpoäng. Det blir intressant att se. Hänger du med där bak? Nu är det spännande. Nu ska vi hitta en largeburk. Det behöver jag fler utav. Jag håller på att försöka lösa en challenge. Den ska man ska logga massa largeburkar. Jag hittar något då. Jag hittar largeburken. Här är den. Den är tung då. Ska jag öppna och kolla vad det är i den. Hallå, du som gäller att skriva. Här har du loggboken. Här är en bok. Skriven av Elsa Beskow. Vill du läsa? Jag tar och läser lite medan du. Faror, farfar. Rara faror, far. Mor är rar. Mor är mors mor. Morfar är mors farmor. Oj. Jag tror det får bli en annan vlogg om jag ska läsa igenom den här boken för er. Vi lämnar den här. Skriv en kommentar om ni vill att jag ska komma tillbaka och läsa boken för er. Nu gör man återställd också. Vi kan bege oss till bilen och åka hemåt. Jag får tacka för att ni har tittat så mycket på denna video. Och ni vet vad ni ska göra. En prenumeration är det på hörnet här för den här uppfölska galningen. Och sen så slänger ni in en kommentar ifall ni vill att jag ska läsa boken. Och en tumme upp med. En tumme upp är bra. Så hörs vi på nya äventyr. Antingen i skogen eller i staden. Och vill du se mer så har du videon nere i hörnet här också. Hej så länge. Hej då!